Vi har ju hållit på ganska många år nu. Vi började redan 2011. Så vi har hållit på nu ganska många år och blivit allt fler spelare. Nu har vi tre lag med i ligan här då, i olika nivåer. Men jag tycker att vårt första lag spelar en ganska snabb basket. Underhållande basket. Duktiga atletiska spelare. Men överlag så tycker jag vi har bra lagsammanhållning och spelar bra som lag, alla våra lag. Förutom att ha kul så vill vi försöka ta tillbaka SM-guldet som vi förlorade förra året i Sundsvall. Olympi! Olympi! Göteborg!